Naturen, expedition Arktis, ikväll klockan 8. I 60 år har de tigit fler än vi anat. Det tysta brödraskapet, svenska SS-veteraner, Hitlers elitsoldater. Det egentliga som man tyckte om det var att Europa skulle bli renrasig Europastaten. Jag har alltså fått nåden att överleva detta helvete som vi rörde oss med. Nu vittnar de om en bit svensk historia som sopats under mattan. Dokumentär i tre delar. Svenskarna som stred för Hitler. Ikväll klockan 9.